heter Lina och jag är tränare för Turebergs paraflidrottsgrupp. Hej, jag är Sverigelvård. Vi på Tureberg är en av få klubbar som faktiskt har paraverksamhet under sommaren. Och det brukar åka folk från hela landet för att komma hit och hänga med oss. Och i sommar så kör vi vecka 26. Jag kör stafett och stav, hopp och milos. Jag tycker att just du ska anmäla dig till vår vecka för att det är en härlig sportfridrott som är så himla bred och man kan testa på alla olika grenar och någonting passar alltid alla. Sen får man lära känna massa nya kompisar och ha en jätterolig vecka. Välkommen till Tureberg!